spel som helst. Vilket ska man önska sig i julklapp? Ja, det är en svår fråga, men jag har svaren. Du har det? Jag har svaren. Det är tre spel jag har valt ut. Ett strategispel, ett familjespel och ett sportspel. Det här är mitt val av strategispel. Tycoon. Tycoon 2. Det är en uppföljare och en mycket bra sådan. Vad handlar det om då? Jo, du är alltså järnvägsdirektör. Och du ska bygga järnvägsnät, köpa tåg, handla med aktier, låna pengar. Allt för att slå ut din motståndare ekonomiskt. Jag tycker det är lite skönt, måste jag säga, att det är ett spel som inte handlar om att kriga. Men det är även ett strategispel. Och det är ett tufft strategispel. Absolut inte mesigt. Det är för de hårda strategifansen. Familjespel pratar du om. Vad är det för någonting? Ja, det har vi här borta. Det heter Polis. Ja, svenskt spel. Ja, det är ett svenskt spel. Du ska lösa tre stycken mordfall. Och det får du göra, man får vara lite klurig när man löser de här fallen. Är det ett svårt spel? Ja, alltså, rent tekniskt är det inte svårt, utan man kommer rätt lätt fram. Det är bara klicka och peka och ta sig framåt. Va? Hallå där. Vill ni några vänner flytta ner här? Det är rätt svåra mordfall att lösa, så man får ju tänka till. Men det är bara bra, för det ger lite hållbarhet, det här spelet. Dessutom är det väl både till PC och Mac? Mm. Han var alltid ärlig och... Vilket sportspel är det du ska tipsa om? Jo, snowboard? Nej, ingen snowboard, ingen ishockey. Jag tänkte något grönt, skönt. Något som hör sommaren till. FIFA 99. Det är det bästa fotbollsspelet just nu, tycker jag. Och det är ett mycket bra julklappstips till er där ute. Är det inte lite väl killigt? Nej, jag tycker inte det, va? Eller kanske det är. Jag tycker det är otroligt kul. Men det står jag för. FIFA 99, ett bra tips. Om du är kille. Julhysteri och stress överallt kan det vara riktigt skönt att slå sig ner framför datorn och kolla in topp 5. På femteplatsen klaus.com kan du hitta härliga julrecept och skicka vykort till tomten. Ett litet minus för att den är på engelska. Har handbocken i Gävle brunnit ännu eller kommer den att göra det? På fjärdeplatsen finns det en webbkamera som hjälper dig att hålla koll på läget. Jocke Brobergs eftertraktade julkort är en billig och bra present att skicka till sina kompisar. På andra platsen måste du vara snabb. Här gäller att kasta snöboll på elaka tomtar som försöker begrava dig i snö. Den vackra kaoskalendern som Niklas Sundin gjort hittar du på första plats. Läs om Kapten Kaos äventyr i decembernatten. Den här juliga topp 5-listan hittar du på Cybers hemsida. Och fortsätt att skicka sajter till mig. Spel till tre olika plattformar. Vilka är det? Jo, det är Nintendo, PC och PlayStation. Vad valde du för spel till Nintendo? Jo, såklart väljer jag ju då Nintendos största satsning någonsin. Och det är Zelda. Det är Link, heter huvudperson. Han ska rädda landet Hyrule från undergång. Vilken ålder är det här spelet för? Jo, det är det som är så bra med Zelda, att det är för alla olika åldrar. Varför just Zelda? Jo, för att det här är ett ofantligt stort spel. Det är hur snyggt som helst, det är så välarbetat och storyn är bra och man känner bara att man är med i handlingen. Det här är givna köpet för alla Nintendo-älskare. Vad är det för spel du har valt till PlayStation? Jo, jag har valt ett guldkorn som heter Abe's Exodus. Det är ett 2D-plattformsspel. Och det är ett stort spel, det är många speltimmar och såklart är det relativt svårt också. Du skulle tipsa om ett PC-spel också. Ja, det är Grim Fandango. Detta? Ja, precis. Ett 3D-spel som ett äventyrsspel också. Quiet night, huh, Cardinal? Day of the dead ain't good for business, chief. But last night, remember last night, Manny? Oh! Vad handlar det om? Det handlar om Manny Calavera som har reseförsäljare i det dödas land. Och då börjar han misstänka lite att det pågår fuffens och korruption. Är det svårt?
Jätteklurig som vanligt, men när det gäller Lukas svar så har man räknat med det. Och det här är ett äventyrsspel och det är snygga miljöer, coola miljöer. Och man får massa speltimmar. En given hit inför julen.